Derma Court. Om du, liksom jag, tycker att över 29 stycken floridianska myggbett på benen räcker gott och väl. Vi har inte bara mygg här i Florida, vi har också det underbara The Grandma Suite. Komplett, med dubbelsäng och eget badrum med dusch. Och inte att förglömma, en sköldpaddsfarm på bakgården med fler sköldpaddor än man faktiskt kan räkna. Det finns också en hel del äventyr här i Florida, som The Blue Springs dit vi var idag och simmade med sjökor och fiskar. Sen gick vi upp på land och gick en bit ner och där såg vi alligatorer i samma vatten som vi simmat i. Underbart! Nej, skämt åsido. Jag är faktiskt riktigt skönt här och underbar familj vi bor hos. Vi älskar vädret, det är varmt och så skönt. Och imorgon ska vi till beachen och lära oss surfa med Rebeccas bröder. Och ja, för att se hur mycket sömn vi får i natt, för det har bosatt sig en kubansk groda utanför fönster som det låter ungefär som man hoppar på honom hela tiden. Så